Friendly Shop förklarar hur stevia vit produceras. Vår stevia odlas och produceras i Paraguay i Sydamerika av örten stevia rebaudiana. Roten planteras i jorden på försommaren och börjar växa. Inuti bladens celler bildas de söta steviosiderna. Sent på hösten skördas de halvmeter höga buskarna. Bladen plockas från stammarna för hand så att inga bladskälkar, som är lite bäskare, kommer med. Under loppet av endast en torr och solig dag torkas bladen. Då dunstar vattnet. När bladen sedan läggs i varmt vatten spricker bladcellerna och de söta steviosiderna frigörs i vattnet. Alla torra delar frånskiljs och vattnet får sedan avdunsta från den söta vätskan. När den torkar allt mer bildas de små kristallerna. Det är dessa som är vår stevia vit.